dress of Paris seems somehow sadly gay. The glory that... Upp till 36 samma. Wow! Ja, ska vi hänga med... Sen ska vi hänga med benen. Åh, fylla färgen! Sen ska vi... Var det en rolig kopp på ett? Jag kan inte hoppas jättehögt, jag kan hoppas att det är en zombie liksom. Jag kan inte hoppas att det är en zombie liksom. Det var ganska roligt faktiskt. The last time your skin was this soft, you had to be in bed by 7:30. Introducing Johnson's Nourishing Renewal with vitamins and green tea, clinically shown to restore youthful baby. He liked it. Vi kommer just tillbaka in på vår lilla tur på Baltika. Och det gungar och det blåser och det regnar. Så vinkar vi på alla. Och jag är lite blöt och så har jag någon svarade också. Nej, vad det låter mycket och då får jag en annan låg. Jag är ledsen. Ja. Kram och godnatt.